Ja, vi kör på sista delen här, ska vi se. Och det är ju miljonprogrammet och det är samlingsnamnet på hus som byggdes mellan 1965 och 1974. Och det var väldigt industriellt och rationellt och genomtänkt byggande. Och om du kommer ihåg den här bilden så var det väldigt många av husen, avstånd mellan husen som bestämdes hur långt byggkranen kunde nå. Vi kan se exempel på det. Här har vi Rinkeby. Och det här är ganska typiskt miljonprogramsområde. Man hade en trafiklösning som har stora matarleder som gick runt här. Sen var mindre vägar som gick in här. Man strävade efter att få en trafikseparation så att man går på ett ställe och sen åker man bil på ett annat ställe så undviks olyckor. Problemet med det här, det var ju såklart att Tensta, Rinkeby framför allt, de fick ju stora trafikleder runt sig så att de blev lite isolerade områden. Och det var väldigt storskaligt så att det här är inte alls som 50-talet utan vad ska jag säga, 50-talet på steroider har blivit miljonprogrammet. Och de som man tänker på miljonprogrammet är de här stora husen här, stora skalan här. Det skulle upplevas från långt håll. Men även, det byggdes även mindre hus här, som de här lamellhusen. Det heter lamellhus när saker, när hus står uppställda som i vinkel mot varandra eller efter varandra. Sådär. Ganska vanligt med stor parkering. Man hade räknat lite fel på i början av miljonprogrammet så att man har tänkt sig att det skulle vara amerikanska siffror för att det är två bilar per hushåll. Det vart inte riktigt så. Det var fortfarande vanligt, idéer från 50-talet som var kvar var ju att det fanns fortfarande den här gemenskapskänslan så att det skulle finnas socialt umgänge lite här och var, skulle vara fotbollsplaner och allt skulle vara rationellt och stort och billigt. Och bostäderna här var ofta väldigt välbyggda så att de står än idag utan problem. Man experimenterar med fogmassor på vissa ställen till exempel och andra saker. Men i grund och botten så var de välbyggda och de var ganska stora lägenheter. De var planerade, det var bostadsforskning som var till grund där. Så att det var experter som byggde boende för människor. Och ja, nu står det två smalhus här och det har jag nog satt av. Det där är inte smalhus. Jag tror jag satte den förra gången jag pratade om det här därför att bort med det här. För att visa att det inte är smalhus. Det där är smalhus fast i kolossalformat. Så att när smalhuset är så där stora så kallas det för skivhus. Men idén kommer ju från smalhuset från Corbusier. Så att bort med smalhus och så lägger vi dit skivhus istället så blir det lite bättre, lite mer rätt. Du tar ta bort den där så jag inte ser den ens. Och väldigt vanligt var att det ser ut som ett wasteland runt där. Så att oftast så hade man inte råd med. Man väl byggt hus så hade man inte så mycket pengar över att sätta fina buskar och så. Det såg det ganska kargt ut här. Och här gick ju kranarna så att man skövlar egentligen marken runt där. Och ja, här ser ni det. Den här bilden är från när de byggde. Ska vi se om jag säger rätt där. Det är en 60-talsförort så att det skulle kunna vara Alby. Ska kunna vara början på Alby här. Och början på 60-talet då, precis som på 50-talet hade man ju såna här prefabricerade element som byggdes i en fabrik. Och sen satte man på dem. Sen började man faktiskt till och med att bygga hela lägenheter som lyftes på plats. Så det var en hel lya bara smack och så nästa smack. Så att det gick ju fort. Det gick fort. Och det fanns ju både för- och nackdelar med miljonprogrammet. Nackdelen var att miljöerna blev ganska tråkiga. Det var ju modernism och allt såg likadant ut och extremt stor skala. Sen var det problem att alla trivdes inte där. Så att de som hade ett jobb och möjlighet flyttade ut. Framförallt till villor som blev ganska förmånligt att flytta till en villa för villamarknaden avreglerats. De som var kvar var ju de som inte hade någon annanstans att ta vägen och det är inte våldsamt bra. Därför att då hade inte alla som bodde kvar där jobb. Men själva bostäderna var bra.
Och väl genomtänkta lägenheter på en planlösning. Och reaktionen mot miljonprogrammet, det var egentligen postmodernismen. Och den började redan på 70-talet och egentligen fram till 90-talet. En bit in på 90-talet kan man säga. Och då vill man ha tillbaks det här att hur skulle kunna ha lite dekoration, inte det där tråkiga brutalismen, alltså brutalism som grå betong, utan det här är AT&T building, och nu har jag glömt vem som har ritat den, det kan ha varit Venturi, men det här är en ikonisk byggnad, så att den här saken här, den har ju ingen praktisk betydelse alls, utan bara att den ser bra ut. Extremt mycket stilblandningar var vanligt. Och det fortsatte ända in på 90-talet. Och här har vi ett annat exempel på det som är jättetydligt. Här är ju M2-building. Och den här restes i slutet av 70-talet i Tokyo, en japansk arkitekt. Här borta har vi modernism med stora fönsterpartier. Här nere har vi en rustiserad sockelvåning som man kan tänka sig från nyklassiska hus. Här har vi lite mer av grå betong och så har vi en pelare. Och den där ordningen, ska vi säga, det är ionisk kapitälordning. Ja, det ser du. Man blandar stilar hejvilt. Och ibland såg det bra ut, för det mesta såg det för jävligt ut. Här har vi ett torg från 80-talet som ganska tydligt visar på det, att här har man ju tagit inspiration från antiken, det ser ni ju extremt tydligt, men man har stoppat mycket färg på dem, man har stoppat en liten damm eller vad det är för någonting, och så, ja. Och det här är torget, och nu i den här powerpointen har jag inte med hur kvarteren såg ut, men om vi går upp tillbaks hit och tittar på miljonprogrammet här, så är det att då hade man som egentligen inget riktigt kvarter, utan det var som ett hus och så var det tomt och sen kom ett till hus på andra sidan parkeringen. Det hade man försökt motverka här på 80-talet och 70-talet, att man försökte ha slutna kvarter så att det ska bli lite tryggare. Man ska känna att sträcka ut handen, har jag en vägg där och så jag får det här gaturummet. Sådär, och sen fortsatte vi bygga den här stilen. Här är 90-tal och närmast idiotisk rubrik, så vi tar bort den där. Det här är Frank Gehry som har ritat Dancing House i Prag i Tjeckien. Och ni ser, det liknar ju ingenting. Det ser ut som att det här huset håller på att dra iväg någonstans. Och då heter den också Dancing House. Väldigt känd arkitekt. Problemet man bygger så här är att det inte är så praktiskt. Det börjar rätt att läka. Men det ser ju riktigt roligt ut. Och det här huset hade jag aldrig fått komma till under miljonprogrammet. Du ska ju alltid vara rakt. Och vilket var fram till nutiden. Och det som är typiskt med arkitekturvisualiseringar i nutiden är att ofta ser man mer om själva omgivningen, själva huset. Man vill sälja in en känsla av att vara ett med naturen. Och naturen är viktig. Och ekologin, då börjar ju komma på 90-talet. Och här ser vi ju det här är ju då kan vi ta nästa slide där, och det här har huset har vi sett på våran, när vi var till Hammarby sjöstad och tittade, de har löst där, och vattenära var populärt. Eller det är populärt ännu, men det har blivit populärt på 90-talet och 2000-talet, och Sverige hade en extremt djup lågkonjunktur på 90-talet, och då byggdes det inte så mycket, och det som byggdes var oftast mer exklusivt. Och här är ett exempel på ett av de områden som räknas som ganska exklusiva, det är ju Hammarby sjöstad. Och här ser ni också att det är olika takhöjder här, det är slutna kvarter. Husen skulle inte se exakt likadana ut. Det fanns en idé om det, och det var ju att man ville inte att det skulle se ut som på miljonprogrammet. Och, nu är det mer mäklarna som bestämmer hur det ska se ut inuti en boendeforskning. Så att
Öppen planlösning började komma på. Började lite grann på 70-talet, fortsatte på 90-talet och 2000-talet. Köper ni en lya nu så ser ni, där sitter garanterat köket ihop med vardagsrummet. Vi fortsätter framåt här. De här skraporna var en visualisering när jag första gången visade dem på min PowerPoint där jag pratade. Och nu är de faktiskt färdigbyggda. De står här i Sundbyberg. Det är svindyrt att köpa en lya där. Jag tror en etta där gick på, det var inte 3 miljoner, men det var 2 miljoner. Och de ser läckra ut. Det är White Arkitektur som har byggt dem. Och det man kan konstatera här, det är att de står lite friare till igen. Det är inte det här stängda kvarteret som man började bygga på 80- och 90-talet. Utan man började bygga, påminner lite grann om miljonprogrammet, men betydligt mer påkostat runt. Man byggde ju inte bara så här såklart, utan fortfarande så byggde man ju även stängda kvartersbebyggelse som i Hammarby Sjöstad. Och här får det vara som en, vad ska man säga, ett statement. Ekologin var ju som sagt viktig, så att gröna väggar, pocketparks, ibland parker på taken. Så ekologin var väldigt viktig. Naturen, ekologin har blivit väldigt viktig på framförallt 2000-talet. Och här har vi nyfunkis. Och är det en låda som är svart så är den byggd på 2000-talet. Och det sammanfattar min sammanfattning av det här momentet.